Hallå där! Dagens avsnitt är från 92, ett år när Saab var ett företag i kris, men vi kollade in den enda bilen från Saab som såldes som smör i Småland. Och så besökte jag en däckplantage, höll jag på att säga, en gummiplantage i varje fall. Och inte nog med det, jag träffade en elefant i baren också på kvällen. Ja, det här är ett märkligt avsnitt på många sätt. Nu kör vi! Hej igen och välkomna till Trafikstudion här i Falun. Ja, som ni hörde från programkontrollen i Stockholm så har vi ett omväxlande program att bjuda på ikväll. Ja, för er som följt tidningarna de senaste dagarna, ja, ni har inte kunnat undgå att se att Saab är ett företag i kris. Men med ett undantag dock, och det är den här bilen. Det är cabrioletförandet utav 900. En bil som säljer som smör i Småland, skulle man kunna säga. En bil som är oerhört populär, inte minst i USA. Och det är också Mercedes motsvarande cabrioletmodell, kan vi säga. Med den skillnaden att för den här får man ge 230 000 och för Mercan 3 gånger så mycket. Ändå så står kunderna i kö. Känslan är precis likadan som att köra vilken 300 Mercedes som helst. Men det är inte vilken 300 som helst. Det här är cabmodellen, en av världens snabbaste cabbar. Toppfart 230 och 0-100 går på 8 sekunder. Ändå är bensinförbrukningen mycket låg, bara 1,06 för blandad körning. Men det är förstås inte bara fin prestanda och låg bensinförbrukning som 300 cabben kan erbjuda. Det finns också massor av modern bilteknik. Titta bara här hur elegant cabnedfällningen går till. Och lägg också märke till hur nackskydden bak automatiskt kommer upp när cabben är nedfälld. Cabin 24 i modellbeteckningen syftar på antalet ventiler. Utrymmet bak, ja, det är sannolikt inte mycket att hurra för och benplatsen är närmast obefintlig. Men fram sitter man verkligen kungligt. Läderklädsel naturligtvis, valnötsinläggningar naturligtvis. Luftkonditionering finns det också om man nu skulle vilja ha cabben stängd förstås. Och luftkudde, så kallad airbag, finns också i ratten. Men det går också att få den med luftkudde på passagerarsidan. Men då uppstår förstås ett litet problem. För då försvinner nämligen handskfacket och istället för ett sånt handskfack så har man en förvaringsbox mellan stolarna. Motorn då? Jo, det är en rak sexa med som sagt 4 ventiler per cylinder. Volymen är 2960 kubik och effekten 162 kW eller om man så vill 220 hästar. Ja, det är många finesser på den här 300-cabben. Här är förresten en till. Bältet kommer automatiskt fram när man ska ta på det. Det är bara ett fel med bilen. Det står 610 000 på prislapp. Aj, aj, aj. Ja, visst är det härligt med cabrioler och snart är det dags att ta fram dem igen. Men först ska det handla om vinterdäck. Det gjorde vi i förra programmet också och nu ska vi återkomma till det här, Christer. Anledningen är många frågor som går ut på vilket fabrikat är bäst och det är ganska svårt att svara på. Ja, det är svårt även om vi har massor av körningar. Vi har försökt att sammanställa de här och fått fram 4 stycken som är lite över de andra. Men det är som du säger, det är sannolikt inte lätt att få fram detta. Förutsättningarna var att vi körde på isväg. Ja, just det. Vi har gjort isprover på dem och det är nästan det enda som går att göra. För att kör man på snö, då räcker det att man kör en gång så är ju snöunderlaget så att säga borta. Men iskörning kan man göra flera gånger och repetera. Och vi börjar med de dubbfria. Ja, det här är ju allihopa sådana här lamelldäck. Ni ser att det är väldigt mycket sajpningar som det heter på fackspråk. Det är en massa skärningar i mönstret och det gör att man får lite av dubbarnas spjärna emot effekt. Utav de som är bäst här så är det faktiskt lite nordisk dominans. Vi har Viking 3000, det är ett norskt däck. Vi har Nokia, det är ett finskt däck, NRV heter det. Sen har vi ett österrikiskt däck med väldigt mycket lameller i. Det är ett Semperi Top Grip som heter SLG. Och sen har vi ett gammalt tedligt, höll jag på att säga, Michelin MS100. Det har varit med i många år men det hänger fortfarande väldigt bra med. Om vi sen tittar på dubbdäck då, det är de här. Här är skillnaden mindre. Ja, det är det. Det handlar faktiskt bara om några få procent mellan bästa och sämsta. Men ändå så märks den. Här har vi ett helt nytt däck för säsongen. Det är ett Michelin MS260 heter det.
stora klackar och många dubbspår. Vi har ett svenskt Gislaved Nordfrost, mycket bra däck med samma typ av idé bakom som Michelin. Vi har också ett norskt däck, det är nämligen Viking 2000. Och sen har vi, ska vi säga, en liten outsider som faktiskt kommer från Korea. Men anledningen att de gör väldigt bra däck är att de är mycket lyhörda för den svenska marknaden. Och det är ett Kummo, heter 744. Och det är våra fyra toppdäck i varje avdelning, så att säga. Vi har fått åtskilliga frågor. Vi ska ta en lite snabbt här. Däck är färskvara, sa ni i förra programmet. Nu vill jag veta, vad är färskvara? Ja, du kan ju läsa både tillverkningsvecka och år på däcksidan. Men man kan väl säga att det är ett däck som går fyra säsonger. Sen börjar det nog att ge sig, för då är det inte särskilt färskt längre. Och det där hänger ihop med att de här moderna däcken har vad man kallar för friktionsgummi i slitbanan. Och friktionsgummi, det är liktydigt med att man har väldigt mycket naturgummi. Och naturgummit har den fördelen att det är mjukt även när det är kallt. Och det gör alltså att däckets yta kan följa med de ojämnheter som finns så att däcket verkligen får grepp även om det är kallt. Men naturgummi är också väldigt dyrt. Ja, det är det. Ja, apropå det här med vinterdäck så var jag på semester i Thailand förra veckan. Vad nu det har med vinterdäck att göra? Men det slumpade sig faktiskt så att jag hamnade på en gummiplantage och då kunde inte jag låta bli att ta upp videokameran. Ni får väl ha överseende om den tekniska kvaliteten inte är den bästa. Närmare 10 år måste gummiträden växa innan de ger ifrån sig den första droppen med rågummi, eller kautschuk som de säger på fackspråk. Det ser nästan för enkelt ut. En rispa i barken och så börjar den vita vätskan att droppa ner och samlas upp i en liten skål. Ett par deciliter om dagen ger ett sånt här träd. Undrar hur många sådana här skålar det blir per däck. Vätskan, ja, den stelnar på några minuter. För mig såg det väl närmast ut som sega råttor eller gummisnoddar. Det här handlar om hantverk. Först så ska det kavlas och vägas och sen så körs gummit i något som för mig såg ut som en vanlig mangel. Gummisjoken väger nu 1 kilo styck och är klar att förvandlas till bildäck som kanske kommer till oss så småningom. Vem vet? Ja, Thailand förresten. Det är ett märkligt land att färdas i. Man ska inte bli förvånad om man möter en och annan elefant, kanske släpande på timmer. Linjebussarna, ja, det är omgjorda lastbilar där man sitter på flaket. Hållplatser existerar inte och inte heller tidtabeller. Det är bara att vinka och sen göra upp om priset. Det här, det är nog min absoluta favorit. Tänk att komma till bilprovningen med den här. Taxi, ja, det heter tuk-tuk, fick jag lära mig. Det är minilastbilar med pyttesmå tvåtaktare som verkligen får jobba för att dra de 8 passagerare som får plats på flaket. Vi blev erbjudna att hyra jeep för att ta oss runt, men förståndiga svenskar varnade. För det mesta är oförsäkrat och skulle det hända något, ja, då kan man få stanna i förhör hos polisen på obestämd tid. Och det blir ju inte direkt enklare av att ratten sitter till höger och Thailand har vänstertrafik. Så på något sätt blir det bakvänt 2 gånger om. Men det är spännande att se var man kommer, för skyltarna, ja, de är inte direkt EG-anpassade. Men vänliga människor kompenserar det mesta. Monsunregnet, ja, det har holkat ur vägarna. Och det är långt mellan bensinmackarna. Blyfri bensin, ja, det har man inte ens hört talas om. Man använder bensinfat och handpump. Och sen fyller man tanken med hjälp av trädgårdsslangen. Ja, som sagt, det är långt mellan mackarna och det man löst så här. Snabbservice i vägkanten. Får det vara 2 helrör bensin och en melon kanske? Det är med moped eller vespa som familjerna tar sig fram. Förra veckan blev det uppror i Bangkok när myndigheterna påbjöd crash helmet, alltså hjälm. Det är snart 15 år sedan första försöket som varje gång lett till så våldsamma protester att man fått böja sig för trafikanterna. Ja, de små motorerna, de är i majoritet på vägarna. De stora amerikanska V8-orna hittar vi till sjöss som drivkällor i så kallade tailboats. Eller ska vi säga att det är någon slags motsvarighet till våra vikingaskepp. Kraften tas ut till en propeller. Propellen fungerar också som roder. Ljuddämpare, ja, det är något okänt.
Toppfarten på de här ligger runt 60. Det var förresten här man spelade in James Bond-filmen Mannen med den gyllene pistolen. Ja, det börjar bli dags för mig att sluta den här snabbturen med olika färdmedel genom Thailand. Thailand som är rikt på kontraster och som för en del innebär att man får äta kvällssoppa vid vägkanten. Det medan andra, inte minst manliga västerlänningar då, uppfattar Thailand som en genväg till paradis. Ja, vad gott med en öl i värmen. Men när man börjar se elefanter i baren, då är det dags att vända hem. Jag tog med mig ett par frön hem ifrån de här gummiträden och nu är det hög tid att plantera det här om sommardäcken ska bli klara i tid. Där ja. Lite mer chansartad är det väl med vinterdäcken. De ska ju på snart, men vi gör ett försök i varje fall. Så där. Kanske kan vi få lite mer fart på växtligheten om vi gödslar. Så där ja. Nu är det bara att vänta och se. Ja, en del bilar hänger med längre än andra och varken Volvo eller Saab kan väl direkt anklagas för att komma med nya modeller allt för ofta. Nej, sannligen inte. Volvo 240 kom ju redan 1975 och 900 kom ju som 79 års modell, så det är gamla bilar. Den här cabben, den kom för 9 år sedan. Ja, just det. Den visades på Frankfurtsalongen första gången och då var väl många som tyckte att den var väldigt snygg och fin. Det gjorde jag också. Jag älskar cabbar, så jag tyckte den var perfekt. Men jag måste nog erkänna att jag trodde inte den skulle sälja så bra som den har gjort. Den har fram till dags dato sålt i 40 000 exemplar. Och anledningen till det är nog att det är en hel cab, alltså utan sån här störtbåge som är mellan oss här va. Och sen har man löst det här med cabben väldigt fint akter över här. Så att mycket av succén är att det blev en snygg bil. Och det leder oss osökt in på dagens totaltest av Saab 900, dock icke som cabriolet. Ja, Saab är ju ett bekant ansikte i den svenska trafiken och få bilar har väl genom åren sålt så mycket och varit så uppskattade som just 900. Nej, det kan man alltid säga. Det är ju en verklig trokännare och den har ju hängt med ända sedan 79. Idag så får man betala 144 100 för en sån här 900i 2,1 femdörrars kombikupé. Och för de pengarna så får man en körstabil och mycket säker bil. Den är ju känd just för sina fina köregenskaper. Jo då, det är den visst, men man ska inte överskatta det. Den klarar ju inte vad som helst. Kör man för fort in i en kurva, då är det svårt att styra och då kan det gå så här. Det är avsidan med framhjulsdriften. Ja, det kan man väl säga, men samtidigt så måste man också erkänna att innan det här händer, ja då har man nog kört av med de flesta andra bilar långt, långt innan man kör av med en Saab. Och det här beror ju på att man har väldigt mycket vikt fram, samt som du sa i kombination med framhjulsdriften. Niohundran, ja, den har varit med åtskilliga gånger i Trafikmagasinet under åren. På utsidan så har den väl sett i stort sett likadan ut hela tiden. Det är underskal som förändringarna har skett. 82 var första gången vi testade Saab 900. Ja, det var på den tiden det. Men som vi ser så har det faktiskt inte hänt särskilt mycket. När dörrsidorna ser precis likadana ut som de gjorde 79. De har inte fått den fina stoppade dörrpanelen som finns i tredörrarsmodellerna. Och öppningsvinkeln är ju precis lika usel som den var när bilen kom. Det är väldigt svårt att gå in i den här fyrdörrarsmodellen. Och det här är väl fortfarande lite väl amatörmässigt. En gummilist som är popnitad fast i rena hemslöjden tycker jag. Men interiören är bra. Den är väldigt fin och den är framförallt säker med många stoppade paneler. Och här under instrumentbrädan finns också en skyddsbalk som ger extra säkerhet för de åkande. Sen tycker jag personligen det är lite dumt att man ska ha nyckeln mellan sätena och framförallt att man måste lägga in backen för att få ur nyckeln. Men okej, det vänjer man sig väl vid. Vad säger de om utrymmet bak då? Ja, det är väl sisådär.
Benutrymmet, ja, det räcker väl till för en normal lång. Bredden däremot, den är inte imponerande. Två vuxna får plats, men mycket mer är det inte. Sen är det ganska trångt, ganska nära olika islagsytor. Huvudet sitter man ju och slår i takkanten här bak. Så att, ja, det är sådär. Bagageutrymmet är i alla fall bra. Den gapar ungefär som en finlandsfärja och rymmer mycket. Fyra stora och fyra små väskor går utan vidare in. Och Saaben är också en bra husvagnsdragare, får dra hela 1500 kilo. Men tjänstevikten är förstås bara 1290, så det krävs e-körkort för stora vagnar. Saab-motorerna, jo, de har alltid varit pålitliga och de har gått väldigt länge. Numera så har man en fyrventilsmotor, det vill säga fyra ventiler per cylinder, 2,1 liters volym, 103 kW eller 140 hästar. Och huven, den är fortfarande av säkerhetstyp och öppnas framåt. Utan styrservo som på tidigare årgångar så fick man ju nästan vara muskelbyggare för att klara av den här i stan. Men nu har den styrservo och den känns stadig och trygg. Och med den nya 16-ventilen så är den också tillräckligt pigg. Men det är inte de enda argumenten som talar för den här. Nej, det handlar naturligtvis också om totalekonomi och inte minst andrahandsvärde, så då är det viktigt att välja rätt modell. Sen är det förstås det där också med service, och den gör man var 2000 mil. Priset för en sån är 1232 kronor. Reservdelspriserna är inte direkt låga, i varje fall inte enligt motormännens prisundersökningar. En service kostar som sagt 1232, en framskärm 1160, ett avgassystem 980, skivbromsbelägg fram 248, kopplingsbyte 2269 och ett däck 750. Det ger ungefär 6500 kronor, och det är inte direkt billigt. Ja, blyfritt, det kunde man redan 1982 köra Saabs turbomodeller på. Då kom det så kallade APC-systemet, en knackningssensor som gjorde att motorn kände av olika bränslekvaliteter och anpassade sig till det. Sen 85 kan alla 900-modeller köras på blyfritt. Och äldre Saab-modeller kan också utrustas med katalysator i efterhand. Det kostar mellan 4 och 6 000. Det har väl aldrig varit några direkt startproblem med Saab 900. Den gamla modellerna med manuell chok fungerar bra, och det har varit rätt hyggligt också med insprutarna. Men hur är det med vanliga fel då? För Saab är väl ändå långt ifrån en felfri bil, eller hur? Nej, felfri är den inte, och man känner ju rätt väl felen genom alla år. Växellådorna är väl lite tröga, särskilt på sådana som har gått mycket. Man kan märka ett visst skorr när man växlar. Och drivaxlarna kan vara slitna. Svänger man i stora cirklar och det knäpper, ja, då är det fel. Och sen har vi ju förstått det där med rosten. Man kan säga att det här är ändå en ganska bekymmersfri bil då. Jo då, det kan faktiskt bli ett rätt bra köp trots att det är en gammal bil. Mitt tips till dig som tänker köpa en ny sån här Saab, köp den inte. Den här kombikupén och likadant med sedanen är dåliga köp, för de tappar mycket andrahandsvärde. Köp hellre en vanlig tredörrars kombikupé och se gärna till att den är maxutrustad. Den håller sitt värde rätt bra. Men det är förstås tvärtom för dig som är begagnad spekulant. Där ska du leta efter en sedan eller en fyrdörrars kombikupé, för det är de som håller de lägsta priserna. Men kom ihåg, pruta rätt mycket, för Saab är trögsåld idag som begagnad. Vi bad ju Saab-ägare höra av sig och skriva till oss med åsikter om 900 och gissa om vi fick svar. Många intressanta. Och Christer, du har sammanställt de här. Ja, det har jag gjort, och det är väldigt många som är intressanta, och vi kan väl tacka för att de har varit så utförliga, för det har varit mycket fina brev. Men vi kan väl ta några exempel på sånt som har irriterat ägarna. Trög växellåda, säger Jan-Erik Yndedal i Orsa. Jerzy Fransson i Älmeboda har fått byta bromsskivor 3 gånger på 1,5 år. Det är på tok för mycket. Reservdelspriserna är alldeles för höga, säger Jens Rask i Tingsryd. Växellådsproblem har Bosse Magnusson i Falkenberg. Sprucket topplock, Kasse Svensson i Varberg. Och vi kan väl vända på det, då blir det riktigt illa för Saabs del. För här säger man en mardrömsbil. Gideon Negretto och Eneby Berg har det omdömet om den här bilen. Bromsproblem, Lasse Andersson i Billesholm. Och en riktig skitbil, säger Birgitta Andersson i Malmö.
Men det finns naturligtvis de som är väldigt nöjda också. Ja, nu är det dags att balansera det här med lite positiva åsikter om bilen. Ja visst, här har vi en kille som heter Åke Pettersson från Grängesberg. Han har kört 48 813 mil när han skrev det här brevet. Och han har aldrig haft något fel på varken motor eller växellåda. En perfekt bil. Och det finns många sådana brev med vittnesmål om Saabar som har gått både 20, 30 och 40 000 mil utan problem. I nästa program inför det så tar vi gärna emot åsikter om Ford Sierra. I vinter så ska vi komplettera våra vanliga tester med en testfamilj som ska ingå i testgänget. Och det är för att ta reda på hur bilarna fungerar till vardags. Vi har valt ut tre intressanta bilmodeller som den här familjen ska köra. En av de tre är bilen som kan hjälpa eller stjälpa hela Volvo, modell 850. Till höger nykomlingen Seat Toledo, en spansk bil. Hur ska den funka i svensk vinter? Till vänster populära Mazda 626. En familj kör var och en av de här bilarna under realistiska vardagsförhållanden. Det är som komplement till våra vanliga biltester. Och förhoppningen, ja, den är förstås att få reda på dolda fel och brister. Familjen, ja, den kanske trogna tittare känner igen sedan tidigare. Det är Tommy och Mimi Fors med Kristoffer 9 och Cecilia 7. Ska vi säga en genomsnittlig tvåbarnsfamilj. Tommy kör mycket i jobbet. Mimmi, hon är beroende av bil för dagisskjutsar, veckoinköp och mycket annat. Först ut blir Seat Toledo som vi redovisar om ett par program. Och senare följer Volvo 850 och Mazda 626. När vi sände vårt första trafikmagasin för nästan 15 år sedan, då såg reflexerna ut så här. Det fanns i stort sett bara ett par typer. Sedan dess har det hänt mycket. Idag skulle man kunna fylla, ja, om inte en hel affär, så i varje fall nästintill med alla reflexer som finns. Moderiktiga, trendiga och prisvärda. Vi ska titta på några exempel. Det här är exempel på en reflexväst för proffs, för vägarbetare. Den är uppbyggd på ett fluoriserande material som förstärks med vanliga reflexer och dessutom små blinkande lampor. Här har vi en ryggsäck som försätts med lysdioder som drivs av ett litet batteri. Och kanske är det här lösningen för matte med hund. Också när det gäller lekvästar så har det hänt en hel del. De är uppbyggda på ett självlysande material som gör att de syns bra i dagsljus. I mörker tar reflexerna över den skyddande effekten. Och de här tål att tvättas i maskin i 40 grader. De finns i olika utföranden och barnvästarna kostar strax under 100 lappen. Nu ska det handla om reflexselar här tillsammans med armbindlar. Reflexselar är populära utomlands och används bland annat av engelska polisen. De kan justeras allt eftersom man växer och kostar från 140 kronor. Ser du de tre joggarna? Ja, två har traditionella reflexvästar eller joggingvästar på sig. Men även här har det hänt en hel del. Den här är försedd med lysdioder precis som hos vägarbetaren. Dessutom har man kompletterat med klisterreflexer bak till på skorna. Ska man vara moderiktig fyraåring i vinter, ja, då ska man se ut så här. Tyvärr så räckte inte reflexerna åt mamma bara. Ja, reflexer, det är ett måste, det vet vi. Men de skyddar ju för den skull inte mot allt. Ja, visst har det hänt en hel del med reflexerna på de senaste 15 åren. Ja, med det här så är vår halvtimme i det närmaste slut. Men vill ni så kan ni se oss igen om 2 veckor. Och då med den absolut första provkörningsrapporten av Volvos framtidsbil ECC. Den som drivs med gasturbin och elektricitet och hade världspremiär i Paris nyligen. Det och mycket annat om 2 veckor alltså.